Hej och hjärtligt välkomna till Teknikveckan. Jag heter Peter Esse. Idag ska vi prata om externa SSD-enheter. Och för att koppla in någonting externt i datorn så är det ju viktigt med kablar. Och här håller jag en USB-C-kabel, USB-C i båda ändarna här. Och den är av god kvalitet, den är av textil, den har hög finish. Heter någonting med high speed till och med. Men låt mig medelst kaffemaskinen här visa hur bra den är. Ja, USB 2 har ingenting att göra med moderna överföringshastigheter. Därför var det ju tur att USB 3 lanserades 2008. Gärna då med en blå USB-A-kontakt så att vi inte skulle göra samma misstag som vi nyss gjorde. Att hastigheten på kablan inte skulle begränsa disken. I andra änden så fick vi ett fruktansvärt gränssnitt. Micro-USB med ett extra bihang. Det ser ju fruktansvärt ut. Men så var det. Hastigheten var 5 gigabit och det betyder 625 megabyte i sekunden. Och det är väl lite som en... härlig espresso. Men 2013 så tyckte man inte att det räckte till. Så då kom man fram till att vi dubblerar hastigheten helt enkelt. Så fram med ett nytt glas. Så det blev ju 10 GB, 1250 MB i sekunden och ja, en god latte helt enkelt. I och med det så fick vi då äntligen också USB-C, så som vi känner den till den idag. Men vad skulle man då döpa de här till? Ja, USB 3 blev USB 3.1 generation 1, medan den här 10 GB-aren då, den dubbla, får heta USB 3.1 generation 2. Men så sent som 2017 så tyckte man att det där räcker ju inte. Så att låt oss ta fram det stora glaset. Vi dubblerade hastigheten till 20 gigabit i sekunden. Fick jag rätt där. Eller 2500 megabyte i sekunden. En dubbel latte. Dags för ännu ett namnbyte som inte ens har satt sig. Här får vi då USB 2.3 Gen 1. Här får vi då USB 3.2 Gen 2. Och här får vi då USB 3.2 Gen 2 gånger 2. Tänk på att vi var tvungna att trycka två gånger då på latten här. För att sätta det här då i perspektiv vad som klarar vad. Så här har vi till exempel MacBook 2015. Medan här har vi då MacBook Pro, iMac sedan 2017, MacBook Air 2018. För den här har då inte riktigt tagit vid. Så behöver vi då bara tänka på att våra datorer ska vara kompatibla med USB 3.2 Gen 2. Eller som det går under väldigt många, USB 3.1 generation 2. Ja, så enkelt är det inte. För att om vi då tar upp en liten joker i leken. Den här, ADATA 800. Den har officiellt samma hastighet i gränssnittet ut som den här. Men här blir det lite svårt. För att om vi då tar bort de här hastigheterna vi inte riktigt bryr oss om längre. Så alla de här jobbar med det här gränssnittet på 10 gigabit. Det ska också sägas att de som står bakom detta vill gärna att vi använder superspeed USB på den gamla USB 3:an. Superspeed USB 10 GB sekunden på den här. Och sen så den som står här nyss då skulle i samma utsträckning då heta USB Superspeed 20 GB sekunden. Men jag tycker att vi nöjer oss med helt enkelt säga USB 3.2 Gen 2. Så vad ska vi då tänka på när vi köper SSD? Ja, de här två, Samsungs vanligaste och en disk från ADATA. De... kostar ungefär 1000 kronor styck för 500 GB. Den här däremot, ADATA 800, den kostar nästan 1500. Så vad skiljer de här då? Jo, det är ju inte bara gränssnittet här som är viktiga utan även hur snabba de är internt. Och ska vi vara helt ärliga, om vi tar bort den här. Sätter den där. Så de här är inte snabbare än vad egentligen... det gamla gränssnittet pallar. Så kör vi de här så använder vi visserligen en 10 gigabits mugg. Men
Det blir inte snabbare. Medan den här, den kommer upp i sina 864 megabyte i sekunden. Och därmed tar nytta av hela den här. Det finns också en intressant grej med den här. Ni ser att den har skydd för USB-porten. Och ja, vad kan man göra med den? Mycket riktigt. Den är alltså vätsketätt. Ja, det ska ju sägas att det är ju vatten framförallt man har tänkt på då. Att det ska skyddas mot kaffe. Det är dessutom väldigt varmt, så att gör inte det där hemma. Ska vi se om den överlevt? Och där kom den. Rackaren upp fullt med ej säkerhetskopierat material som ska levereras imorgon. Finns ett program som vi kan ladda hem från App Store. Det heter Blackmagic Disk Test om ni har en Mac. Finns säkert motsvarande på PC. Och sen så väljer vi den här disken. Och sen så kan vi dra igång ett speedtest. Så får vi se hur snabb den går på. Och med det så tackar jag för mig. Tyckte det var intressant, så prenumerera gärna, ge en tumme upp och kommentera mer vad du vill se för typ av videos. Så här lite mer förklarande. Jag hoppas det var pedagogiskt för er. Ja, meddela det i kommentarerna. Ha det bra, så ses vi. Hej!